Textens beståndsdelar. Textgrammatik. Välkommen till den andra delen av genomgången i textgrammatik. I den här presentationen ska vi titta på vad en text är. Det är alltså en fortsättning av den förra. Men den här gången ska vi gå in lite mer på vad en text består av för något. Alltså dess beståndsdelar. I den tidigare presentationen om vad en text är så tittar vi på några exempel på sånt som inte är texter. Och i den här presentationen ska vi då titta på en faktiskt fungerande text. Vad består en text av? Ja, varje text innehåller tre delar. Det finns en början. Det finns en mitt och det finns ett slut. Det här kan ju låta rätt självklart, men det är ändå viktigt att påpeka det här. För det är faktiskt inte helt ovanligt med texter som inte riktigt funkar just för att de saknar någonting. Oftast är det antingen början eller slutet som inte är riktigt bra. Så vi ska titta närmare på de här olika delarna. Början, starten av texten, den är till för två saker. Två olika syften kan man tala om. För det första så ska början presentera textens ämne, alltså vad texten handlar om. När jag läst början av en text eller lyssnat på början av en talad text så ska jag förstå vad handlar det här om. Jag vill ju naturligtvis veta, är det en äventyrsberättelse eller är det instruktioner för hur jag ska installera min DVD-spelare? Och får jag inte reda på det, då blir jag kanske lite frustrerad efter ett tag när jag trodde att det var en äventyrsberättelse, men i själva verket så är det en instruktion till hur jag ska installera min DVD-spelare. Eller tvärtom. Det andra syftet är att början ska försöka fånga läsarens intresse, alltså suga in läsaren, locka läsaren att fortsätta läsa. Det här är liksom lite underordnat här att presentera textens ämne, för det här handlar lite om vad det är för slags text. I de här exemplen jag precis nämnde, om det är en instruktion för hur man ska installera någonting, då behöver inte den försöka fånga läsarens intresse. Jag menar, enda anledningen till att man läser en instruktionsmanual är ju att man vill försöka installera vad det nu är. Så där är ju intresset självklart. Medan om det däremot är en äventyrsberättelse, då är det viktigt att man försöker fånga in läsaren, annars kommer väl läsaren att byta bok. Så det där med att fånga läsarens intresse beror lite på vad det är för texttyp då. Kan jag tala om mitten? Och mitten, det är ju egentligen då det centrala innehållet i texten. Det som kommer emellan början och slutet. Och exakt vad som är det centrala innehållet i en text, det beror helt och hållet på vad det är för slags text. Alltså vad det är för texttyp eller genre. Om det till exempel är en argumenterande text så innehåller mitten alla de centrala argumenten. Är det istället en utredande text så innehåller mitten dels de fakta man har hittat men också de resonemang man för runt dessa fakta. Vad visar dessa fakta? Det finns naturligtvis många andra texttyper. I skolan är det helt ovanligt att man får skriva krönika, vilket är ungefär samma sak som att skriva en blogg. Och där blandar man då att man har fakta. Dels, och så har man sen egna tankar, åsikter eller upplevelser lite om vartannat. Så det kan se ganska olika ut vad mitten innehåller. Sen slutet. Jag brukar säga att slutet är textens viktigaste del. För anledningen till det är att du kan ha gjort båda de andra delarna helt rätt, men lyckas du inte med slutet, då håller texten inte riktigt ihop.
Jag tror det är vanligare, eller det är lättare att tänka sig en fungerande text som har en halvtaskig början. Men har den inget fungerande slut, då är den inte alls bra. Slutet ska signalera att texten är slut. Det här betyder just att alltså slutet i en text är inte bara att man slutar skriva när man kommer till det sista stycket fakta eller något sånt. Utan det gäller att avrunda texten på något sätt. Sammanfatta den så att läsaren får en tydlig signal om att okej, här är texten slut. Och det här är också att du som skriver texten liksom avslutar dina tankar. Visar vad du kommer fram till eller så. Vanligt är att man försöker återknyta till början. Man kanske började med någon fundering eller fråga eller ett ämne man skulle undersöka. Och så i slutet så knyter man tillbaka till det. Ja, men vad var det nu jag kom fram till eller så. Svara på frågor är naturligtvis en sådan sak. Att det här är typiskt skolarbeten också, att man får några frågor som man ska söka svar på. Och då i slutet ska man ju sammanfatta, vad har jag fått för svar på de här frågorna? Kan lösa problem, om det inte är en direkt fråga så är det en problemställning eller så. Som ska lösas. Eller komma till insikt om någonting, att man förstår något. Och det här låter ju nu väldigt liksom faktatextaktigt, men det här med att lösa problem eller komma till insikt, det är lite typiskt för även för skönlitterära texter. Något sånt här finns, alltså även svara på frågor. En skönlitterär berättelse kan ju vara uppbyggd så att det är ett mysterium och så löses det i slutet. Man får reda på vem var det som var mördaren. Eller så är det att man ska lösa något slags problem, motsättning inom familjen kanske eller så. Föräldrarna och barnen kommer inte överens och det här löses på något sätt. Antingen genom att de slut blir vänner eller genom att barnen ger upp med sina föräldrar och säger dra åt helvete och sticker därifrån och bosätter sig någon annanstans eller så. Problemet är löst på ett eller annat sätt. Eller att man kommer till insikt och att man förstår någonting, lär sig något av det som har hänt. Vi ska titta på ett exempel på hur det här kan se ut. Då tänkte jag ta den här berättelsen, Sagan om bockarna Bruse. Det är en kort skönlitterär berättelse, en saga. Just därför så funkar den ganska bra i det här formatet, men själva principen här går att göra egentligen på vilken text som helst. Bara det att det blir kanske lite mer ohanterligt om det blir långa och stora texter. Så här har jag gjort. Jag läste Sagan om bockarna Bruse och så har jag delat upp den i de här delarna. Vi kan börja med början. Så här börjar den här historien. De tre bockarna Bruse. Det var en gång tre bockar som skulle gå till ängen och äta sig feta. Alla tre hette bocken Bruse. På vägen var det en bro över en fors som de måste över. Och under den bron bodde ett otäckt troll med ögon som tändtallrikar och näsa lång som ett räfseskaft. Det här menar jag är början av den här sagan. Och ja, hur sjutton kan jag veta det? För att texten börjar kan man ju säga. Men inte bara därför. Utan det är några signaler i den här texten som visar att här sätter en text igång. Här sätter en berättelse igång. Det mest uppenbara men ändå bra att påpeka är det som vi har här uppe. Det är rubriken som talar om vad texten heter. Och förhoppningsvis någonting om vad texten handlar om. Varje text har alltid en rubrik som, om rubriken är bra satt, så säger det någonting om vad texten handlar om. Och det är ju någonting att tänka på när du själv skriver också, att du alltid har en rubrik till texten. Men det talar om att här är en text, så det är ju förstås en ganska självklar startsignal. Sen har vi textens första mening här. Det var en gång tre bockar.
Och den gör två saker här. Dels är det här en startsignal. Det här finns inte i alla texter. Men just den här texttypen, det här är saga. Och sagor börjar nästan alltid på samma sätt. Nämligen, det var en gång. Och det har vi här. Och det här betyder att när jag läser det var en gång, då vet jag direkt att nu börjar den här historien. Och jag vet också vad det är för slags historia. Det är en saga. Dessutom så kommer här direkt presentationen av huvudfigurerna, de tre bockarna. Och det är ju jätteviktigt att jag får reda på vad handlar de här. Jo, det här handlar om tre stycken bockar. De skulle gå till ängen och äta sig feta. Där har vi handlingen i stora drag. Någonting mer behövs för att vi ska kunna komma igång och veta att nu har texten fått fart. Och det är det som jag markerat i fet stil längre ner. Ett otäckt troll. Det vi har här, det är problemet. I det här stycket har vi alltså fått egentligen hela förutsättningarna för historien. Vi har de tre bockarna. De ska gå till ängen och äta sig feta. Men det är ett problem. Det bor ett otäckt troll under bron som de måste ta sig över. Hur ska det här gå? Ja. Det är det vi som läsare förhoppningsvis frågar oss. Även om vi inte kanske gör det medvetet. Sen kommer då mitten. Mitten har egentligen inga typiska särdrag. Det är egentligen det som lite blir kvar mellan början och slutet. Så det är inte så att jag har några tydliga kännetecken på att här ser man signaler på mitten. Så därför finns ingenting i fet stil här, ingenting är markerat. Utan det här är egentligen, mitten är det som blir kvar efter att jag har hittat början och efter att jag har hittat slutet. Så blir mitten är det som är kvar. Jag läser bara igenom det här så att vi hänger med i historien innan vi går vidare till slutet. Först kom den yngsta bocken Bruse och skulle över bron. Tripp, tripp, trapp lät det i bron. Vem är det som trippar på min bro? Skrek trollet. Det är den minsta bocken Bruse. Jag ska till ängen och bli fet, sa bocken med sin ljusa röst. Nu kommer jag att ta dig, sa trollet. Åh nej, ta inte mig för jag är så liten. Vänta lite så kommer den mellersta bocken Bruse. Han är mycket större. Kör till då, sa trollet. Efter en liten stund kom den mellersta bocken Bruse. Tripp, trapp, tripp, trapp. Lät i bron. Vem är det som trampar på min bro? Skrek trollet. Det är bara den mellersta bocken Bruse som ska till ängen och bli fet, sa bocken med sin ganska kraftiga röst. Då kommer jag att ta dig, skrek trollet. Åh nej, ta inte mig. Vänta lite så kommer den stora bocken Bruse. Han är mycket, mycket större. Låt gå, sa trollet otåligt. Ja, alltså här får vi då historien spelas ut. Vi har först den yngsta bocken Bruse som kommer, men trollet väntar på ett större byte och så kommer den mellersta bocken Bruse. Trollet fortsätter vänta på ett större byte. Och så kommer vi till slutet. Rätt som det var kom den stora bocken Bruse. Tripp, trapp, tripp, trapp, tripp, trapp lät i bron. Den bocken var så tung att det knakade och brakade i bron. Vem är det som klampar på min bro? Skrek trollet. Det är den stora bocken Bruse, sa bocken med sin dånande röst. Då är det dig jag väntat på, nu kommer jag ta dig, skrek trollet. Ja, kom du bara, sa bocken. Och så rusade han på trollet och stångade det så hårt att det for iväg långt bort och ner i ån. Och tack vare det kunde alla tre gå till ängen. Där blev bockarna så feta, att de knappast orkade gå hem igen. Och har inte fettet ramlat av dem, så är de väl feta än. Hur kan jag nu veta att just det här är slutet? Ja, gränsdragningen är inte exakt här, man kan göra på lite olika sätt. Men så som jag tänkte, så den första signalen här var det som första i fet stil, den stora bocken Bruse. Här är nämligen den sista informationen som presenteras.
det kommer ingenting mer efter det här egentligen. Och hur kan jag veta att det här är den sista informationen? Jo, jag fick ju i början veta att det var 3 stycken bockar Bruse. Och vi har träffat 2 av dem när de har varit på väg över bron. Och nu kommer då den tredje. Och då, här knyts liksom storyn ihop. Det börjar gå ihop. Vi visste att det var 3 från början. Här kommer den tredje. I en annan text skulle det kanske vara 3 stycken frågor som man undersöker. Och då vet vi också att när vi kommer till svaret på den tredje frågan, då börjar texten liksom knytas ihop. Så där har vi första signalen på att det är ett slut på texten. Sen har vi det som händer här. Och så rusar han på trollet och stångar det så hårt att det for iväg långt bort och ner i ån. Stora bocken Bruse besegrar trollet. Med ett annat ord, trollet var ju vårt problem. Så här har vi att problemet löses. Det som hindrade bockarna från att komma till ängen är borta. Alltså kan historien avslutas. Det sista är sånt som inte alltid finns med, men ja, här i den här berättelsen har de just en liten avrundning då. Lite sådär, ja, hur gick det sen då? Och ja, det får vi reda på då, att de åt sig jättefeta och har inte fettet ramlat av dem, så är de väl feta än.